Så nu har ju jag och Jonas varit gift I lite över ett år då. Ja, det är nog kosligt. Det är ju inte lov att gifta sig med mamma si hemma I Norge. Så därför så flyttar vi bort här till Heibekirke. Så nu har jag ju två äktemän då. Ja, på papiret. När jag blir stor ska jag gifta mig med mamma och pappa så att vi kan vara sammen beständigt. Han har ju alltid fått viljan sin. Så ska jag köpa en rakett för sparpengarna mina och resa upp till Mars och dela ut is till alla den som är där. Så nu ska jag med snart ut på en lång resa då. Och jag gläder mig åt det. Det är ju hans sparpengar då, trots allt.